Det finns många kristna som tror på, som jag tagit upp tidigare, once saved, always saved. En gång räddad, alltid räddad. Det är skitsnack. Jag ska inte gå in så mycket mer på det, men jag vill tala om det att, och det är uppenbart att om heliga anden lämnar dig, om du har fått ta del av den gåvan, eller honom, med ett stort å i början. All respekt till helige anden. Han är kärleken och kraftens ande. I alla fall, om man får ta del av honom som en gåva, så blir man fylld av Gud inom sig. Man blir frimodig och man får kunskap om det Gud vill att man ska få och så vidare. Och där är det många kristna som tror att får man helige anden så kommer han aldrig att lämna dig. Du kommer till himlen helt garanterat. Men jag är här för att bryta det mönstret och säga att det är skitsnack. För att du kan ha helige anden och hamna i helvetet genom att inte lyda honom. För det första, om Jesus säger åt dig, gör det, det, det och det. Det är en befallning, annars hamnar du i helvetet. Och du gör inte det, det och det och det. Du kanske gör någonting men inte resten. Du har helig anden i dig tills du dör i så fall. Men dör du som ett olydnadens barn, så kommer du stå i skam på domens dag. Helig anden lämnar dig direkt när du dör. Han är kvar tills du blir avklippt som en gren. Som man blir om man inte lyder Jesus efter man har gett sitt liv till honom efter några år. I de flesta fall. Det kan vara plus minus. Det är individuellt tror jag. Men jag är här för att säga också att du kan förlora helige anden genom att härda honom. Det finns många som tror att man kan inte begå den oförlåtliga synden i detta liv. Utan begå den oförlåtliga synden är att inte ge sitt liv till Jesus, och när man dör då kan man inte omvända sig. Men läser man om den oförlåtliga synden så säger Jesus tydligt, kanske inte exakt citat, men han säger typ, och till några som kallade typ Jesus för djävulsverkan, Belzebub, och så, att det han gjorde var från djävulen, då sa han det, akta er för att om ni härdar sonen, det vill säga mig då, Jesus, som han sa, så får ni förlåtelse. Men härdar ni den helige anden, då har ni gått ett steg för långt. Och då kommer ni aldrig få förlåtelse. Lyssna nu. Inte i detta liv, men inte i nästa heller. Det vill säga helvetet. Det är inget liv i helvetet, men ni förstår min poäng. Jag ska inte gå in på det mycket, men jag har fått så tunga befallningar att jag har gjort en del misstag i mitt liv. 4 gånger, 5 gånger sammanlagt. Jag har gjort 1 eller 2 videos om det till och med. Och jag har varit nära på att förlora den helige anden. Jag har härdat Jesus, Fadern och den helige anden. Och sagt hemska saker till dem. Gjort hemska saker. Och sagt, ja, jag går inte in på vad jag har sagt. Jag har gjort det medvetet. Men helige anden har inte lämnat mig, och det är för att jag menade det aldrig i mitt hjärta. Hade jag gjort det hade jag varit körd. Men helige anden har lämnat min kropp. Kanske en halv meter eller så, för att sedan komma tillbaka. Jag vet inte hur lång distationen var, men i alla fall. Jag kan ta upp ett exempel, och alla exempel ser likadana ut i princip. Jag härdade den helige anden, Jesus och Fadern. Och plötsligt så blev jag helt paralyserad. Jag kunde inte röra mig. Alltså jag kunde bara röra munnen. Jag kunde be om förlåtelse. Och det har pågått från ungefär 10 sekunder upp till 1 minut. Beroende på hur mycket jag har härdat och så. Och sen har jag bett om, helt förskräckt, jag var så förskräckt, jag var så rädd. Och jag bad om förlåtelse till helige anden, Jesus och Fadern. Och allt blev normalt igen. Och en gång minns jag efter det, så
trodde jag, tänk om jag inte har helige anden längre. Så jag bad Jesus förtvivlat om det, och så fick jag en dröm om att jag fick höra det att du har helige anden fortfarande. Och jag kan känna hans närvaro, så jag vet att jag har honom fortfarande. Men man kan förlora honom om man härdar honom med sitt hjärta. Eller om man härdar Jesus bara kan man förlora helige anden. Om det går för långt, om man håller på för lång tid och så vidare. Jag ville bara tala om detta. Gud välsigne er och prisa Herren Jesus, Gud Fadern i himlen och helige anden. De är kärleken, kraften, och jag längtar till dagen de krossar Satan i helvetet. Gud välsigne er.